Ja, det är Petter Karlsson här. Jag har en liten rapport. Jag står bredvid Håkan Juholt. Och Håkan, jag berömde dig för din mustasch. Ja, ja. Men du hade en kommentar till mig då. Jag sa, Petter, att du kommer bli fantastiskt stilig i mustasch. Men du måste vara uthållig. Du kan inte bara testa en 2-3 veckor. Du måste hålla i. Det här har tagit 35 år för mig att få fram. Du måste jobba med det. Ge inte upp så snabbt. Det är mitt råd. Men när började du? Jag är 25 nu. Ja, då ligger du 10 år efter mig redan. Så då måste du börja direkt. Jag började 15 års åldern. Så du måste ta fart nu om du ska få fram en bra mustasch. Så ditt råd för att förbättra mitt Sverige, det är alltså att jag börjar odla nu redan? Ja, investera i framtiden, säger vi socialdemokrater. Det gäller också din mustasch. Tack så jättemycket, Håkan. Det här var ett nöje. Tack en mycket stark lärdom. Tack.